Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Sitter vi här på altanen och tänkte ha något riktigt, riktigt trevligt. Det vet vi inte. Eller jag har läst om den, så jag antar att det är så. Jag har lite text här. Jag drar den på rotmos eftersom jag har det i mobilen idag. Om jag då inte trycker bort det, så sådär. Det är en förutsättning. Ja. Omnipollo Apollo Cherry Pulp Sour. 59 spänn, 75 på glasbanken om man vill handla där. Den ligger på 6%. Carl Grandin, really, really, really loves cherish. Cherries, which is why we just had to take our best kind of cherries we known to create this fruited sour. Untapped snittet 3,84. Jag har ju sett bilder på den här. Och det ser fan ut som blåbärssoppa. Så jag har... jag vet ju att Omnipollo... Ja, de fegar ju inte när de gör saker. Och gör de det något, så hittar de på smaker och grejer. Och så. Så vi provar. Jag ställer bort ditt glas så får jag en bild först. Oj jävlar. Åh! Den där är ju... Ja. Sup. Helvete. Ja, nej, där finns det ju... Thickness, så är det bara. Jaha, 384. Så sjuk thickness i den där, så det finns inte. Säger man thickness? Viskositet. Jag får det lite. Jag ska ta kort. Ja, do it. Det är en bra bild, så är det bara. Doftar inte jättemycket. Såklart kommer det en hint av körsbär, men... Såklart kommer det en hint av körsbär, vilket sig bör, men oj. Alltså, vi kör. Tjena. Om du har mycket skum, det är en annan... Jag doftar mycket. Och det här är ju körsbärssaft. Ja, men gissas. Ja. Den är inte mycket sour. Den här skulle de ju kunna... Den är glögg sour. Ja, ja. Den skulle kunna vara basen. Ja. Och sen ha lite glögg i. Ja, absolut. Och ja, nu spånar vi vidare här. Tänk dig den här. Och sen har du löda i... Vanilj också. Vilken jävla tjusmisk slick grej det kan bli. Men det här är ju mer körsbärssaft. Satt jag igång. Det gjorde jag. Klippa lite. Ja. Nämen. Ja, den var jävligt god. Ja. Jag skulle vilja ha lite mer syra efteråt. Mm. Det är där jag efter. Det är därför det nästan blir saft. Mm. Det skulle ha varit mer sourish. Mm. Som Amundsen är där kvar. Man fick den här lite... Ja, men mer så. Den här är nästan... Den är fortfarande god och jag tycker om den. Men den hade behövt mer syra. Mm. Den är nästan för söt och det blir nästan saft av det. Mm. En saft som har stått lite länge. Ja, ja, men lite så jäst körsbärssaft, ja. Typ. Ja, ja. 3,84 var snittet. Vad hamnar vi på, tror vi? Jag vet vad jag ska säga, tror jag. Jag tror jag kommer sätta lägre än dig. Nej. Ja, kanske. Jag landar på 3,5. Det var vad jag tänkte säga också. Den ligger och pendlar mellan 3,75 och 3,5. Men den är jättegod. Mm. Men jag saknar syran. Mm. Jag hade fått den här sköna syran efteråt. Så. Ja. Nej, det hade behövt. Den hade varit... Nej, men jag tycker också det saknas där. Nej, men 3,5. Jag tycker det. Humlarna kommer. De humlarna kommer. Jajamän. Det är gott. Nej, men så är det. Det är ändå bra med Polo. Tjena!